glömt att skruva kameran. Nej, bara ta den. Ja, okej. Okay. Åh, den är fin alltså. Häcka. Pusta kastet. Jag måste se han först. Jag har fått fast igen. Kom och se. Den är inte fel alls. Den är fin alls. Den är inte helt färdig än. Häckar på att utdra sånt då. Nej, jag får se om man är tjock eller tunn eller. Nej, vänta lite, vänta. Hej, alltså. Han är inte... Han är gott över kilen. Jag vet inte, jag har lust. Ska jag ta han själv här då? Ja, jag såg att han såg lite tunn ut. Den lägger mig ut igen. Den är för tunn också.